idag, då ska ni tränas. Nej, vi skiter i det här. Vi kör överlevnadskurs istället. Ja. Överleva. Då ska vi göra eld. Och för eld så behövs det ved. Nej. Ja, men titta, här har ju haren gått. Ja, men då tar vi den vägen också. Ja. Här kan man överleva. Nu ska vi bara se till att fixa lite ved också. Hallå! Har du någon ved där borta? Jag har fixat ved. Dött. Luktar inte. Nu kör vi. För att överleva måste man ju göra eld. Ordentligt. Hitta en massa fint i skogen och sådär. Jag gör som den sista mohikanen, vet ni. Man staplar upp elden och har sig, va? Sådär. Nästan. Ja, den här kan jag göra barkbåt av. Eller förresten. Det ska bli en stor eld. Vi ska se. Nu kommer det brinna av helvete här. Ja. Vad fan håller du på med? Nej, ingenting. Ja, men på riktigt. Alltså... Fortsätt spela in. Vad fan håller du på med? Är du redo med veckotidningen? Ja. Så där, när jag har fått bra fly på det här, va? Det finns något att läsa i bladet. Ja, ganska intressant. Nu brinner det där borta också. Nej, nu brinner det här. Det ska brinna där inne. Ja, inte smita. Nej, nu är jag trött på den här skiten. Här kan man vara. Ja, här kan man vara.